Ok. Er det deg da? Ja. Ja. Såg att du var lite nervös senast när jag släppte. Brukar du släppa hela på en gång? Brukar släppa allt på en gång, va? Ja. Är du beredd då? Är du med? 3, 2, 1, 0. Holmenkollen Ski Jump in the middle of the summer. High of the last one. In the Oslo fjord in Norway. What do you do?